Kjell Bergqvist, välkommen till den här intervjun. Tack så mycket. Du är ju just nu högaktuell i Leif G.W. Perssons serie Bäckström, där du spelar mordutredaren Evert Bäckström. Och säsong 2 har nyligen släppt, så vad kan du berätta om den? Inte speciellt mycket faktiskt, jag har inte sett den. Nej. Så jag vet inte, det har varit så mycket fotboll på tv så jag har inte hunnit titta än faktiskt. Bra svar. Du är en av Sveriges absolut mest folkkära skådespelare, vilket att alla dina projekt ligger i varmast om hjärtat. Ja, men jag måste välja, det finns väl några efter 50 år, men om jag måste välja så är det nog Den bästa sommaren. Det är en sån där film som jag träffar folk nästan dagligen som vill komma fram och berätta hur mycket de tyckte om den där filmen för 20 år sedan. Men fortfarande 20 år senare så kommer fram folk. Du är ju också otroligt berest och har sett många av världens hörn. Har du någon plats som har gjort starkast avtryck på dig? Ja, det är Thailand. Vi har ju hus i Thailand sedan 15 år tillbaka. Så att, jag var där 1985 första gången och spelade in en långfilm och då fastnade jag för Thailand. Men annars är mitt stora intresse i hela livet har varit att resa och se mig omkring. Och inte bara ligga vid pooler, utan jag har gärna gått runt hörnet och besökt barnhem och kåkstäder och faveler och Rio och allt möjligt. Så sett mycket. Mycket tråkigheter, men fått vara med om mycket också verkligen. En svår fråga. Om du fick styra världen under en vecka, vad hade du försökt åstadkomma? Ja, men det är ju en galet svår fråga. Alltså, jag har sett så mycket ställen där man känner att det finns inget ljus i tunneln alls. Burma och Kambodja och Filippinerna och sådär. Så att, ja, mat och husrum till alla till att börja med. Under ett par års tid har du arrangerat en välgörenhetskonsert här i Vadstena och gör så även i år. Vad kommer årets konsert att innehålla? Årets konsert i Vadstena klosterkyrka den 20 juni kommer innehålla Tom Körberg, Anders Bagge, Louise Hofsten och Nathalie Bergqvist, min dotter. Det kommer de med att sjunga, för hon gör mycket musik och sjunger bra, tycker pappa. Ja. Och tack vare konserten har ni tidigare samlat in en bra slant till välgörande ändamål. Vart skänks pengarna till i år? I år är det ju väldigt mycket Ukraina naturligtvis. Mm. Förra året och året innan var det väldigt mycket corona. Mm. Man fick hjälpa till med gratis mat till sjukvården. Och ett projekt som Fryshuset har haft i 15 år som heter Barn till ensamma mammor har hjälpt väldigt mycket. Men just nu är det fokus på, vi har tagit hem människor från Warszawa, från Ukraina och placerat ett 50-tal här i Vadstena som redan har, många av dem har jobb redan och egna bostäder och fantastiskt ställe den här stan faktiskt. Bra initiativ. Ja, men då får jag tacka dig så mycket för den här frågestunden. Ja, tack själv, det var jättetrevligt. Jag kommer att titta nästa match.